Välkomna till Nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom har ni bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Dagens första nyhet handlar om att Sveriges militär ska bli större. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk om du behöver det. Idag presenterar regeringen sitt förslag om hur mycket pengar Sveriges försvar ska få. Det är redan känt att regeringen vill öka budgeten för försvaret. Pengarna ska bland annat användas till att anställa fler militärer och soldater. Idag arbetar 88 000 personer inom Sveriges försvar. Men till år 2030 vill regeringen att den siffran ska öka till 115 000. En av anledningarna till att försvaret får mer pengar är på grund av Sveriges medlemskap i NATO. I NATO samarbetar flera länders militärer och alla medlemsländer måste ha ett starkt försvar. Sverige blev medlem i NATO tidigare i år. De extra pengarna kommer att hjälpa Sverige att bygga upp ett så starkt försvar som NATO kräver, enligt experter från Försvarsdepartementet. Dagens andra nyhet hör lite ihop med den första. Det är att nya råd om kriget kommer. För 6 år sedan skickades ett häfte ut till alla hushåll i Sverige. Häftet hette Om krisen eller kriget kommer. Snart kommer ett nytt häfte med samma namn att skickas ut igen till alla hem. Detta nya häfte är mycket tjockare än det förra och innehåller fler råd och tips på vad man ska göra vid kris eller krig. Bland annat står det att du måste vara beredd att klara dig själv i minst 1 vecka. Om det sker en kärnvapenattack ska du stanna i ett skyddsrum i flera dagar innan det blir säkert att gå ut igen. Häftet ger också råd om andra viktiga situationer, som hur du hjälper en person som blöder mycket, vad du gör om toaletten slutar fungera och hur du kan skydda ditt husdjur. Anledningen till att ett nytt häfte kommer ut nu är bland annat på grund av kriget i Ukraina. Hotet mot Sverige har blivit större, säger Carl-Oskar Bolin som är minister i regeringen. Det nya häftet kommer att delas ut i brevlådorna den 18 november. Då går vi vidare till dagens tredje nyhet som handlar om att pojke med rullstol fick krypa. En pojke som använder rullstol fick ingen hjälp när han skulle åka buss vid 14 olika tillfällen under en 2-årsperiod. Vid flera tillfällen tvingades pojken krypa ombord på bussen.
Detta berättar myndigheten Diskrimineringsombudsmannen, som också är förkortat DO. Busschaufförerna nekade pojken hjälp eller visste inte hur bussens lift fungerade. Det är Region Skåne som ansvarar för bussarna och nu kräver DO att regionen betalar 120 000 kronor till pojken som kompensation. Att pojken har behövt krypa ombord på bussen inför andra människor är mycket dåligt, säger Lars Arrhenius, chef på DO. Då är vi vidare och framme vid dagens sista nyhet, och den handlar om att Hamas ledare har dödats. Israels militär säger att de har dödat Yahya Sinwar, den viktigaste ledaren i gruppen Hamas i Gaza. Sinwar, som var 61 år gammal, anses av Israel vara mest skyldig till Hamas attack den 7 oktober förra året, där över 1000 människor dödades och flera togs till fånga. Hamas har inte bekräftat hans död. Israel påstår även att en annan ledare i Hamas har dödats, men detta förnekas av Hamas. Några experter tror att Sinwars död kan leda till ett slut på kriget, på Israels krig i Gaza, men Israels premiärminister Benjamin Netanyahu säger att kriget kommer att fortsätta tills alla fångar från attacken är fria. Uppskattningsvis finns nästan 100 fångar kvar hos Hamas. Över 41 000 människor har dött i Gaza under kriget, enligt myndigheterna där Hamas styr. Det var allt från dagens nyheter. Vi ses i nästa sändning.